Okej, Alexander Lindqvist, Uppsala Basket. Ni tränar ikväll, det är måndag, premiär på torsdag. Du sitter här. Yes. Haft lite strul med ryggen, så tar det säkra för det osäkra och vilar kvällsträningen idag. Okej, men hur känns det annars? Det är premiären närmast. Yes. Det känns bra. Kul att möta mästarna första matchen direkt. Visa att vi ska vara med och slåss om guldet i år. Och vad, om du får gissa, tro lite, hur kommer det gå? Jag tror det blir jämnt. Det känns som att de är mer förberedda än oss. De har haft flera matcher så för säsongen, men sist stod det bra ut andra halvlek mot Örebro, så jag tror absolut att vi kan komma in och chocka dem. Jag tror att de är favoriter. Mm. Och din första tid här i Uppsala Basket, hur har det varit? Det har varit bra. Jag trivs bra. Bra stad, bra lag, bra lagkamrater, bra coach. Trivs bra. Och om du får beskriva din roll i laget? En ledande roll. Skjuta mycket. Så enkelt är det. Ja. Lycka till i premiären. Tack så mycket.